God morgon och välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag har tänkt köra en vlogg här idag. Klockan är snart 8 och jag ska faktiskt starta dagen med att ta en dusch. Så får vi se vad som händer om dagen. Så ni får hänga med helt enkelt. Så vi ses om en stund igen. Ja, klockan är 9. Ska äta lite frulle snart. Det blir typ någon macka tror jag. Men det kommer jag inte filma. Men det blir för macka och kaffe till frukost. Och sen ska jag gå en liten promenad tänker jag. Så att ja, vi hänger med där också. Hallå, hallå. Ja, klockan är 1 och vloggen börjar närma sig slutet. Jag hoppas att ni har hängt med en underbar dag i ett par timmar. Förlåt om det kan vara lite smörartigt i vloggen. Men det blir så när man tänker sig för när man lägger ut videos så att man kan spela in och spela med lite sådär. Men ni får ta det som det är bra, så är det. Så att yes. Men ni får glömma att like, kommentera, prenumerera så lovar jag att göra en liten bättre vlogg. Nästa gång jag kör lite en vlogtime. Sagt, glöm inte att like, kommentera, prenumerera, subscribe på min YouTube-kanal också. Ni jättegärna sprida kärlek så syns vi i nästa video. Bye bye!